Och då går vi vidare. Vi har kommit igång med diskussionen och jag ber att få hälsa hjärtligt välkommen Barbro Westerholm som har jättemycket kunskap och har gjort väldigt mycket för att en icke-fråga har blivit en fråga. Du är idag riksdagsledamot och talespersonen för årsrikas frågor och du är också initiativtagaren till att äldres alkohol- och läkemedelsfrågor har kommit på agendan. Varmt välkommen. Ja, jag är alltså läkare också, men av familjeskäl så valde jag bort klinisk tjänstgöring och funnits i forskning och myndigheter och riksdag och också ideell organisation. Och jag ska då beröra det här med årsrika människor, missbruk, psykisk ohälsa. Och då kan man ju konstatera att Socialstyrelsen har tagit fram data som visar att ungefär 30% av de som är 75 år och äldre lider av psykisk ohälsa. Det är depression, det är ångest. Det är också posttraumatiskt stresssyndrom. Någonting som kommer att öka när människor som kommer från andra länder och har upplevt tortyr, krigshändelser och sådant kommer upp i åren. Och att det här ökar alltså kraftigt med åldern. Jag kommer att använda ordet årsrik ibland som synonym till gammal och äldre. Det var någonting som vi i SPF seniorerna kom fram till, att det måste finnas positiva synonymer till gammal och äldre. Inte bara vissnad och att ha gubbat till sig, blivit senil, som det finns i akademins ordlista. Och årsrik står då för att man är rik på levda år, rik på kunskap och rik på livserfarenhet. Något som man bara kan leva sig till. Ja, och vi konstaterar också att självmordsförsök och fullbordade självmord är vanligt bland äldre missbrukare, men i gruppen som helhet. Det är faktiskt så att en fjärdedel av självmorden i vårt land begås av 65-åringar och äldre. Och det talar man ju inte så mycket om. Och ibland är det missbruk bakom, ibland är det tumörsjukdom eller man har mist make, maka. Det finns flera orsaker, men det här är ofullständigt beforskat. Och då när det gäller alkoholen. Män har ju alltid använt alkohol mer än kvinnor. Alltså det jag kommer att tala om, det är ju mer utifrån statistik och myndighetsplattformen. Men män har alltid använt mer än kvinnor. Och fram till andra världskriget var ju kvinnor lågkonsumenter av alkohol. Men sen ändrades ju vanorna och vindrickandet slog rot, öl, drinkvanorna förändrades och motboken togs bort. Min mormor var född 1875, skilde sig från min morfar och därför så betroddes hon med motbok när den kom då i början av 1920-talet. Och hur använde hon sin ration då? Jo, hon köpte ut en flaska sherry om året, och, eller om det var Madeira. Och så bjöd hon sina väninnor på, ni vet, de där pytteglasen till då kaffe och kakor och tårta och vad det nu var. Vad gjorde hon med resten av ransonen? Ja, den gav hon sina svärsöner i födelsedagspresent och till jul och så vidare. Om vi återförde motboken idag, tror ni då att kvinnor 65 plus skulle ge bort merparten av ransonen till sina svärsöner? Aldrig. Alltså det är en total förändring som har inträffat här. Och synen på kvinnor och alkohol då förr, det var ju att några droppar mot blodbrist och då och smutta vid de här högtidliga tillfällena som min mormor då var med om. Och det synen på kvinnor som använde alkohol, det var slösaktig och svag. Och män, de som höll sig från alkoholen, de var någon och genuina, hedervärda. Men som sagt var, när
kriget, andra världskriget var över, så skedde en dramatisk förändring. Och det var ju vin, cocktail som kom in i Sverige, och man ändrade sig från lördagsdrickande till konsumtion flera dagar i veckan. Jämställdhetsarbetet här, kvinnors självständighet har påverkat helt klart. Många lever nu singelliv och fler kvinnor med bättre utbildning, inflyttning till städer, hela den här listan, det blev en frihetsmarkör. Och inte minst här under 1960-talet då grupp 8 bildades, vi fick också Flower Power, 68 års studentrevolt. Allt det här finns med i bilden som orsaker till det här förändrade umgänget med alkohol. Och signaler, det har vi ju redan i de individuella fallen nyss i föredraget. Men det som för oss i riksdag och i myndigheter är signal att här pågår någonting som vi måste slå på bromsen för, det är att alkoholrelaterad dödlighet i leversjukdomar bland kvinnor 50-69 år har ökat. Alltså det här såg vi inte för när jag läste medicin. Men på kliniken där jag gick, men inte bland kvinnor. Och Stefan Borg, ett citat här, på beroendecentrum möter människor där missbruket spets på under ett tiotal år. Och så ser man då det här med bag-in-box som driver fram ett beroende. Man vet inte hur mycket man har druckit. Man ser ju inte det på bag-in-boxen. Och risksituationer, ja, det är naturligtvis att man exponeras för alkohol varhelst man kommer. Men Agneta Grimby och hennes dotter Åsa, de har ju djupdykt i det här i enkeprojektet Tusen enkor. Där var tredje använde alkohol som lindring i sorgen. Man hade druckit tillsammans med make så länge han levde, och sedan så fortsatte man med det här, och där kom ju bag-in-box in i bilden igen. Man ser inte hur mycket man har konsumerat. Plötsligt är det bara tomt. Men det andra området jag vill ta upp, därför att det kommer bort hela tiden och det finns inte med bland folkhälsomålen. Där har vi ju alkohol, narkotika, spel, anabola steroider och så. Men läkemedel i övrigt, det säger man att det ska inte finnas med i målen, därför att det är ju läkarintroducerat. Det är inte så att man har exponerats för det här på annat sätt. Det är inte sant. Därför att bara en del av de här som har då ett läkemedelsberoende har fått det genom läkarförskrivning. Många får genom nätet och på annat sätt. Men det här är något jag knegar med i riksdagen, att få in läkemedelsberoende som en viktig del i beroendepaketet så att säga. Och då lite historik här. Jag går snabbt igenom nu, men 1940-talet, centralstimulantia, mycket av många studenter använde det för att kunna plugga och så. Och mot slutet av 50-talet så började man vakna lite grann för att det här var väl kanske inte så hälsosamt. Vi var ganska naiva, både när det gäller narkotika och när det gällde beroendeframkallande läkemedel. Men sen när vi vaknade, då började vi aktivt driva de här frågorna i FN-systemet. Så att vi var ju drivande i den här Single Convention on Narcotics. Och 1965, då bildade Medicinalstyrelsen, jag arbetade där då, en expertgrupp som skulle hantera frågan om narkotikamissbruk. Och jag hade faktiskt hand om något som man kallade för licenssystemet. Det vill säga man gav individuell licens till personer som antingen behövde, tyckte man, då läkemedel som inte fanns på svenska marknaden. Men också som var beroende av narkotika.
Och jag hade alltså att bevilja licenser för människor som satt ganska högt upp i myndighetshierarkin som var beroende av morfin. Och jag begrep inte riktigt faran av det här, för att det här var människor som bara kontinuerligt fick sitt morfin på den legala vägen. Men vi, om man går tillbaka med sömnmedel, lugnande medel, så utvecklas ju de läkemedlen under 1900-talet. Och man började reagera mot barbiturater och deras beroendeframkallande effekter och utvecklade andra läkemedel där bensodiazepinerna ingår som en grupp. Och under 60-talet så växte insikten om att de här nya medlen som man trodde inte var beroendeframkallande faktiskt var det. Och i slutet av 60-talet så börjar då Socialstyrelsen att reagera. Det var framförallt generaldirektören Bror Rexed som satte fingret på den här risken. För vi vaknade alltså, och vi hade mot slutet av 60-talet här symposier, och vi försökte sprida kunskapen om att läkemedel här som bensodiazepiner, meprobamat och allt vad de hette kunde vara beroendeframkallande. Det här ifrågasattes ganska rejält av delar av psykiatrin, att det här verkligen var sant, och det blev väldigt diskussion kring vad var det som var beroende och så vidare. Men vi stretade på i Socialstyrelsen och gav ut skrifter, ordnade seminarier, symposier och så vidare. Och då var det ju naturligtvis viktigt att ta reda på hur ser det egentligen ut. Och vi började då få receptstatistik. I Jämtland så var den individbaserad för en sjundedel av befolkningen. Och där 17 000 ska det stå individer. Och då de bearbetningarna visade att det var en betydande andel av de här jämtlänningarna som fick år efter år de här läkemedlen utskrivna. Och vi hittade också personer som, det var en kvinna som fick förskrivet åt sig själv, men sen ibland så gick hon då till annan doktor för att få ut så att säga dubbel dos. Av sekretessskäl så kunde vi aldrig gå in och undersöka närmare varför de här patienterna då fick sina medel, och inte heller höra med deras läkare varför de skrev ut. Men vi gick ut med en enkätstudie, Göran Boetius och jag, till 100 jämtlänningar som fick ut de här läkemedlen regelbundet. 20 av dem, eller om det var 22 eller så fick ut dem för sömnbesvär. De andra fick ut därför de var så ensamma. Och ensamhet är ju inte en indikation för den här läkemedelsbehandlingen. Så att där uppmärksammade vi då lokalt. Så. Och sen, det här behöver ni inte läsa, utan det här är bara som att lyfta fram att under 70-talet så var det ett fokus på läkemedelsberoende. Och ni ser mitt på, Göran Boetius och jag, han skrev avhandling om det här, följde 2566 utköpare, och där var det då 7% drygt som hade ett utköp under en femårsperiod, och 1% hämtade ut 7 eller fler, och 5 år senare talade statistiken för att 4 var beroende av de här medlen. Små tal, men sen kom de här siffrorna att extrapoleras för att gälla hela riket, och det används fortfarande. Det går liksom inte att få stopp på det, för det här var ju bara en mindre population. Och sen så kom då FN:s kontrollpolitik av psykofarmaka, och att bensodiazepiner, den här gruppens läkemedel, räknades då till narkotika.
Det reagerade man våldsamt för i Sverige, så att man gjorde då om det hela till en psykotrop konvention för de här läkemedlen, och så var det morfin och annat som gick i narkotika. Och vi gav ut också då från Socialdepartementet om läkemedelsvanorna i, ska vi se här, 80-talet. Socialstyrelsen gick ut med mycket om läkemedelsinformation om barbiturat, haltiga hypnotika. De avregistrerades ju sen, och ni ser en lista på här publikationer. Och sen kom då RFHL och Kilen bildades, som fokuserade på läkemedelsberoende, för att läkemedelsberoende då ifrågasattes så av delar av psykiatrikerna i Sverige. Socialutskottet tog det här på allvar, och här kan ni läsa att utskottet har vid flera tillfällen tidigare uttryckt sin oro över att läkemedelsberoendet fått en sån omfattning, och också i tillkännagivanden till regeringen efterlyst olika åtgärder och efterlyst från regeringens sida. Och fann det anmärkningsvärt att regeringen inte hade vidtagit några åtgärder. Och sen så kom det lite om pågående beredning om lagförslag i regeringskansliet, och att slutkläm att det går inte att vänta längre. Och det som hände då, det var ju inte något i lagstiftningen, utan då tog man initiativ till det som idag kallas för NEPI. Det är alltså, det betalades av Apotekarsocieteten framför allt, men också av Apoteket AB. En enhet för att närmare studera läkemedelsanvändning. Tanken var också att följa vissa läkemedelsbiverkningslarm, men det har mest handlat om just användningen av läkemedel. Och den enheten finns nu på Läkemedelsverket i Uppsala, och det är Mikael Hoffman som leder den verksamheten. Det var vad som blev av socialutskottets betänkande, men det var ju bättre än ingenting. Och sen då 90-talet, då kom Socialstyrelsen då om allmänna råd om beroendeframkallande. Ni ser att socialutskottet har varit inne lite grann. Ulla Tönne och Katarina Johansson tog upp det här med behandlingen av läkemedelsberoende, och vi ordnade en del seminarier och sådant. Och NEPI var aktiv här, Kilen var aktiv här. Och WHO kom också in i bilden, men gjorde inte några jätteavtryck ute i verksamheterna. Och 2000-talet här, att då NEPI fann att psykofarmakaförbrukningen hos patienter i äldreboenden visade på överförbrukning. En intressant studie var den av Arne Melander och medarbetare i Jönköping. Där såg man att mer än hälften av dem som inte var förstagångsförbrukare ansåg att de hade blivit beroende av bensodiazepiner och tre av de nyare sömnmedlen, och hade gjort misslyckade försök att sluta. Men av psykiatrin bedömdes de inte enligt de kriterier som finns att vara beroende. Och det här har varit alltså diskussionen hela tiden, att de inte kan sluta, ja men det beror på deras grundproblem och så. Men när så här många sa att de inte kunde sluta, då kan man väl inte säga något annat än att de hade blivit beroende. Och sen kom då Gerhard Larssons utredning om missbruk. Och här är det tydligt, då kommer ett fokus på alkohol framförallt, att kommunerna ska identifiera och motverka riskabel alkoholkonsumtion för tidig upptäckt och kort intervention inom socialtjänsten, tydliggöra äldreomsorgens ansvar för att identifiera och motverka riskabel alkoholkonsumtion. Men det här med läkemedel, det blev inte tydliggjort. Och idag då? Hur ser det ut idag? Ja, det är fortfarande dåligt med data om hur stor risken är för läkemedelsberoende i olika åldersgrupper.
och inte minst då i den grupp som får mest utskrivet, nämligen de årsrika personerna. Och fortfarande, för nu har vi ju ett individbaserat receptregister där vi kan följa läkemedelsbehandlingen hos enskilda individer. Den här informationen kan bara användas för forskning och än så länge inte av enskilda läkare att kunna se vad Anna eller Gustav har fått tidigare. Men fortfarande långtidsbehandling, ja. Och samtidigt så på en del äldreboenden så har man ju reagerat för den här läkemedelsbehandlingen och använder kvällsmål och nattmedel. Det finns särskilda så att säga mixar av yoghurt och annat som är väl så bra, om inte bättre, än att ge sömnmedel, lugnande medel. Och sjuksköterskor, Silvia-systrarna till exempel, de som är utbildade i demensvård, de vet hur man kan lugna människor med demens utan läkemedel. Och sen kan man då börja fundera över analgetikasidan, och det har ju varit på TV nu alldeles nyligen här hur beroende av morfinbesläktade läkemedel har kommit in i bilden på oroande sätt. Och varför händer då inte mer? Riksdagen har en utredningstjänst som jag använder mig av när jag vill få reda på mer om sakfrågor. Och då är det här att läkemedelsberoende, det är utelämnat i folkhälsosammanhang, eftersom det är läkarnas förskrivning som ligger bakom. Det har varit socialutskottets motiv för att inte röra i det här. Man ska attackera det här genom läkarna. Och det är klart att många av de här patienterna har väl kanske börjat med preparaten via ett recept, men sen finner andra vägar att få tillgång till det. Och jag har frågat genom riksdagens utredningstjänst, hur ser polisen på det här? Ja visst, de här preparaten, de finns ju ute på den svarta marknaden, precis som annat. Och sen är det det där med näthandeln och så. Och det finns då oseriösa sajter. Tullverket, det är beslagen, det är begränsat. Man har inte fokuserat på den här gruppen preparat. Och Socialstyrelsen, de har för ett par år sedan uteslutit läkemedelsmissbruk ur sitt arbete med nationella riktlinjer därför att det inte finns tillräckligt vetenskapligt underlag. Det kan man sätta frågor till. Och definitionssvårigheter, fysiologisk tillvänjning, beroende, missbruk. Här har varit mångårig debatt där man har diskuterat definitioner och inte utgått från det som Arne Melander och andra fann i Jönköping, att när man inte kan sluta med de här preparaten, då måste man ju hissa varningsflagg. Och sen när det gäller remissreaktion, Gerhard Larssons missbruksutredning, den var så spretig om vem som skulle vara huvudman för vad. Så där händer ingenting i regeringskansliet, och nu håller utredningen på att bli för till åren kommen för att leda till någonting. Och det här menar jag är oerhört olyckligt. Ja, lite tillbaka till Socialstyrelsen här. Och då är det alkoholen som kommer i fokus igen. Och konsekvenserna, det har jag sagt då tidigare, att den syns bland äldre 65 plus, men beredskapen i kommunerna släpar efter. Och det går ju också tillbaka till att ingenting har hänt med Gerhard Larssons utredning. Bara en av 10 har rutiner för äldreomsorgens handläggare, hur de ska agera när de ser att någon missbrukar alkohol. Och i andra åldersgrupper så minskar alltså dödligheten i alkoholrelaterade dödsfall. Men nedgången syns inte i 65 plus. Och det här att samordna mellan äldreomsorgen och missbruks- och beroendeverksamheten inom socialtjänsten, det är bara en av 3 kommuner som har tänkt på det.
Och 10% är då av kommunerna rutiner för hur äldreomsorgens handläggare ska reagera när man hittar tecken på att en person missbrukar alkohol. Det här blir lite rullskridskor mellan läkemedel och alkohol, men jag tycker det är viktigt att lyfta fram båda. Så, utmaningar då. Socialstyrelsen, nationella riktlinjer för missbruks- och beroendevård. Preliminär version. Fungerar de? Frågetecken. Ont om studier på det här området. Speciellt när det gäller gruppen 65 plus. Det känns som en form av ålderism, åldersdiskriminering. Att man inte går in på den här gruppen. För när det gäller läkemedel så är ju det den grupp som använder mest av de beroendeframkallande läkemedlen. Benzodiazepiner, men också smärtstillande medel. Och hur översätter man internationella forskningsresultat till svenska förhållanden? Det finns ganska mycket internationellt. Men det säger man, ja, men vi har en annan situation hos oss i Sverige. Vi kan inte överföra. Och sen så är behandlingsmetoderna. Otillräcklig utvärdering av vad är det som är bäst. Ta upp Hudiksvalls kommun. De svarade på den här kritiken som fanns från Socialstyrelsen. Och de har faktiskt gjort en del. De har nu rutiner för samverkan när det gäller äldre personer med missbruk. Och de har riktlinjer. Och de har utbildat sina handläggare att ställa de här svåra frågorna. Och omsorgspersonalen, de vet att de ska informera sin chef om de har iakttagit missbruk. För att det här att ensam som hemtjänst, i hemtjänsten ta upp det med som tar emot hemtjänst, det ska förberedas. Och då är det bra att man har diskuterat med flera om hur ska vi bära oss åt. Och det är dokumentation. Och de har alltså rutiner för hälso- och sjukvårdens personal. Stockholm, de har svarat på det här så här. Det finns en överenskommelse kommunerna och landstinget hur hantera bland annat äldre 65 med beroende och missbruk. Men detaljerna har jag inte fått fram här. Så idag och imorgon, ja, läkarna har naturligtvis ett väldigt stort ansvar här. Att följa rekommendationer när det gäller att förebygga läkemedelsberoende. Nu är jag tillbaka på den rutan igen. Och att endast betydelsefulla symptom ska behandlas. Skriv inte ut vid första besöket. Kom igen. Och det ska alltid vara andrahandsval. Låg dos, intermittent behandling. Och tidigare alkohol- och läkemedelsberoende är en kontraindikation. Och inte minst, man har ansvar för att följa upp resultaten av behandlingen. Och här har vi ju problemet med hyrläkare som inte ser samma patient två gånger i rad. Men det är en annan fråga som vi måste komma till rätta med. Och sista bilden här, Annika Takman. Vi ersätter god omvårdnad med en farmakologisk tvångströja. Men det är inte vi läkare som vill ha det så. Inte heller vi konsumenter, patienter, vill ha det så. Vi vill bli behandlade enligt vetenskap och beprövad erfarenhet och inte på grund av personalbrist. Så, tack ska ni ha. Jag tror att det behövs nationella direktiv. Alltså det behöver finnas bättre rutiner för primärvården bland annat. Jag tycker man ska börja med primärvården. Jag tror att där kan man göra jättestora insatser. Så alltså på vårdcentralerna eller husläkarmottagningarna. Och det behövs bättre underlag. Man behöver ha någon form av handlingsprogram eller åtgärdsprogram. Vad gör man om det kommer in någon med riskbruk eller alkoholmissbruk? Hur ska man handlägga dem? För det saknas. Det är inte tillräckligt tydligt idag. Nej, och jag känner ju efter att ha berättat allt det här, att man har inte tagit de här problemen på det allvar man måste. Och det gäller särskilt 65-åringar och mera årsrika. Men det är samma i andra delar av hälso- och sjukvården, socialtjänsten också. Att den här pensionsåldern är liksom en gräns mellan vad man får och vad man inte får. Vill jag fortfarande påstå att psykiatrin, jag tror att de är lite eftersläntrade, för att jag tycker det är ganska ofta som man får äldre personer där man kan ha
bett om hjälp med avvänjning. Och sen kommer de dit och sen säger de att nej, men vi har överenskommit med patienten att de får fortsätta med den här höga förskrivningen för att patienten mår bäst. Men ökar den inget mer? Och det är inte det enklaste, utan man vill ju helst bryta det här mönstret som de har. Så det är jättesvårt. Det finns inga egentliga... Det finns ju våra de här tubbmottagningarna, men de byggs ju och baseras ju också såklart på motivering av patienter. Och det är inte alltid lätt att avbryta ett missbruk. Så att det är inte alltid man har den högsta motiveringen att gå till de här mottagningarna. Jag tror fortfarande att man skulle vinna mycket på om man kunde ha mer avvänjning eller samtal via vårdcentralen. Och allmänt har ju alkoholbruket ökat bland äldre. Det är svårt att sätta fingret på vad det är. Det är såklart att vi misstänker ju att det är mycket de här bag-in-boxen. Men det känns ju som att den psykiska ohälsan bland de äldre blir större och större. Och jag vet inte varför det är så. Jag vet inte om du känner till. Nej, men jag tycker att den här studien 1000 änkor som Agneta Grimby har gjort om ensamheten. Och också denna pyttestudie vi gjorde i Jämtland där merparten som använde kontinuerligt bensodiazepiner gjorde det för att de var ensamma. När vi frågade faktiskt att vad säger ni till förskrivande doktor? Jo, men då säger jag ju naturligtvis att jag sover dåligt eller att jag har ont någonstans. För då vet jag att jag får de här preparaten. Men den verkliga orsaken är att jag vill sova bort mer av mitt liv. De uttryckte sig inte riktigt så kortfattat. Men det var ju vad de sa. Och och det här att skapa socialt innehåll i livet. Det här brister det. Och det här är massa saker som behöver göras. Till exempel installera hiss. Vi har ju massor av hus i Stockholm där man kan bo på tredje våningen och som årsrik inte komma ut därför det finns inte hiss. Och då säger man att det är för dyrt att installera hiss, det går inte. Ja, men titta på kostnaden för hemtjänst och allt annat som den här personen behöver istället för att kunna gå ut och handla själv och med sin rollator och träffa andra människor. Att det inte behöver en massa andra insatser, det räknar man inte på. Men och det här är nödvändigt för att nu när man börjar kraxa, den här generationen jag tillhör, vi kommer ju bli jättemånga. Och om det rullar på utan att vi gör något rejält så blir det sämre livskvalitet för generationen, men det kommer att kosta skjortan i hemtjänst och onödigt behov av vård- och omsorgsboende som är jättedyrt. Mårten Lagergren har ju visat att på Kungsholmen att de som har flyttat till servicehus eller motsvarande trygghetsboende och haft social gemenskap och kunnat äta tillsammans med andra om man vill och så, de behöver 2,5 gång mindre vård- och omsorgsboende. De har kul, de håller igång, men de som blir kvar hemma, de går ner sig. Och det här, jag tror att det allra viktigaste för att vi ska klara den här välfärdsnotan framöver, det är att se till att människor har kvalitet i sin vardag. Bort med den här ensamheten. Några kanske är ensamvargar, men de flesta andra vill träffa andra. De vill också känna att de är behövda. Att man har en uppgift som känns som är viktig i familjen eller i samhället eller så. Och det behöver inte kosta mycket att åstadkomma det här. Jag tror att du är från PRO. Ni är jätteduktiga på för de som är medlemmar. Sen de som inte är medlemmar i någon pensionärsorganisation, där kan det se sämre ut. Jag tänkte med Hudiksvall och sånt där, det borde ju också där, en av 10 kommuner, det är lite efterlyst för att lägga bördan på hemtjänstpersonalen och inte ha något stöd uppifrån, det tycker jag är fel på något sätt. Utan, men om en kommun tar ansvar och chefer, att det är så att, man kan agera på det så att man får tid, det tror jag också är en viktig sak. Men jag är från PRO och du är också från SPF och vi jobbar ju mycket med hemmiljö. Men vad jag tänker ofta på, vi når ju många av de som är aktiva, men sen de som sitter ensamma hemma och är ensamma. Jag tänker, man har möte med nya medlemmar, då är det, varför har det gått med? Jo, det är gemenskapen, den sociala delen.
Och jag jobbar med kultur också inom Folkets hus. Och där, vi har ju tillfällen man får, alltså man gråter nästan av glädje. Folk som glömmer sina rullatorer när de har varit på en kultur, alltså opera framställning, jag ringer på måndag, du, jag glömde min rullator på lördag för att det, jag var så uppspitt efter. Då ser man att kultur också, gemenskap tillsammans, har en enorm verkan. Kulturen, det börjar ju komma in. Jag var i Halmstad på en hel dag om vad man i Halland ordnar för kulturella inslag. Därför vi är ju olika. Vi tycker om olika slags musik och olika former av kultur. Men där hade man verkligen lyckats med ett varierat utbud och där man ordnade att man kan komma till också. Så att, och det här området, det och djuren i äldreomsorgen och annat, det är något som vi nu ska satsa på. Därför att vi är ganska duktiga på det fysiska omhändertagandet, dusch och sånt. Och även maten och måltiderna har det blivit bättre med. Men alla de andra timmarna på dygnet. Ja, nej, men det är ju många saker som ska göras på kort och lång sikt. Det här att tänka efter hur vill jag bo om 10 år när jag inte är så rörlig längre. Det börjar nu ökat intresse att faktiskt flytta till något där man kan få ett nytt socialt nätverk. Och jag var i Ystad för några veckor sedan där man nu har byggt trygghetsboende där man kan få alla de här aktiviteterna och skulle bygga mera. Man hade 300 i kö för att flytta därför att nu har man vaknat vilka fördelar det kan ge. Där hade man också liksom på andra ställen lagt vård- och omsorgsboende inom så att säga samma kvarter. Och det hade den fördelen att när de som bodde i trygghetsboende var för dåliga för att bo kvar där och flyttade då till vård- och omsorgsboende, då de nyvunna vännerna, det var ju bara någon 50 meter att gå för att gå och hälsa på. Så det hade en positiv effekt också för de som hade blivit riktigt dåliga. Att de här nya vännerna och bekanta, de fanns som ersättning för dem som man hade förlorat, de du beskriver. Det finns massor att göra. Och vi vet vad vi ska göra. Så nu handlar det om att övertyga min familj så att säga i riksdag och kommun och landsting. Gör det! För då klarar ni ekonomin om 10 år. Ja, och det var bra avslut för den här seminarien. Tack ska ni ha. Och jag i min tur vill tacka på mitt sätt. Tack så mycket. Tack. Och bara tack. Åh, vad jag är. Tack så mycket. Och sen en applåd till.